någonstans. Mellan mardröm och verklighet finns platsen där allt faller ihop perfekt, men där dåren letar som bäst. Gråtande, blodig, svettig och naken, det är då rösten börjar ringa. Ni vet den där rösten: har du pengar? Är du frisk? Hur går det med Matilda? Äter du ordentligt? Är du frisk? Är du säker på att du har pengar? Ska jag inte skicka lite pengar? Varför ringer du aldrig? Det är min mamma. Och min mamma, hon blir jävligt irriterad när jag svarar, för att du ringer ju varje dag och jag är lite trött. Varför är du trött? För att jag sover dåligt. Varför sover du dåligt? För att jag drömmer saker. Varför drömmer du saker, mamma? För att jag har världens största huvud på två obefintliga axlar. Och vet du, det bästa sättet att stoppa alla de här tankarna som snurrar i världens största huvud på två obefintliga axlar, det är att fylla på med mer. Så att det en dag förhoppningsvis kanske tar stopp, så att när jag faller genom skärvorna av insikten om att nej, jag kommer nog inte växa upp och bli den där riktiga mannen med ett riktigt viktigt jobb som du på riktigt trodde ville att jag skulle bli, när jag kraschlandar blir det lite mjukare här, brukar min mamma bli tyst ett tag i telefonen. Jag också. Lugnet före stormen. För hur berättar man egentligen för sin mamma? Du, morsan. Ibland, då slickar jag mina fingertoppar blöta och sticker fingrarna i närmaste vägguttag för att fixa det här, ruska om allting som en stor hudfärgad snökula och bara hoppas att alla små bitar, flingor, ska lägga sig perfekt till slut. Men det gör de ju aldrig, som dammpartiklar och hudrester i morgonljuset efter en lång jävla natt där Oscar Hanska blivit saknar kaos igen. Ett anagram som liksom vandrar fram genom hopplösheten, välkomnar sömlösheten, vrider sönder verkligheten och vintrar ut tvåsamheten. Och istället för att hoppas på kärlek som någon slags räddning här i livet, vissa gör ju det, gör lite ljud om ni hoppas på kärlek här i livet. Inte sånt där ljud, kom igen. Gör lite jävla ljud om ni hoppas på kärlek. Gör lite ljud nu då, kom igen. Nej, kom igen. Eller hur? Ja, visst. Idioter. Istället för att hoppas på kärlek som någon slags räddning här i livet, då slickar jag mina fingertoppar blöta igen och sticker fingrarna i närmaste fitta. Vem fan har stängt av strömmen nu då? Stöten, pulsen. Jag skulle egentligen få komma till platsen där allt faller ihop perfekt. Här brukar min mamma sucka och säga jucka och sexa. Det är det enda ni skitunga gör. Det ser väl till att använda skydd. Men mamma, vad fan? Vad ska jag med skydd till? Gummi, kondomer, när kyla som snö. Flingor är det enda som faller och lägger sig perfekt över min röda jävla hipsterkeps, min sjukt ängsliga skjorta, innanför linnet, innanför bröstkorgen, innanför huden, köttet, innanför hjärtat, innanför, kalla det vad fan som helst, men kalla det inte själen, för om själen fanns då skulle ju världen vara en varmare plats. Och nu hittas värme enklast genom att tränga sig fram genom trånga folkmassor, gnida sitt ansikte mot främmande, vackra vaxansikten, sprängda och smälta av en svetslåga från förr, medan vi sjunger på: vi går över dagstänkta berg, faller, men faller en, då är det jag, och faller jag, då faller fucking alla. Mamma, kommer du ihåg den där tjejen som tröttnade på livet, stoppade två pennor i näsan för att falla handlöst perfekt framåt ner på Sergels torgs trappa, och ändå finns det människor som med världens största allvar är livrädda för den där pyttelilla sanningen i att säga till sin bästa vän att du, ditt barn ser ut som en liten nyfödd Jimmy Åkesson, förlåt. Här brukar min mamma slå sig på knäna, skratta och skrika kurva, och kurva, det betyder hora på polska, men hon menar ingenting illa, precis som jag, precis som när pappas finska vemod krockar in i mammas polska temperament, när oj, vitto kolliderar rakt in i Topa Malinowski någonstans, mitt emellan min hjärna, mitt hjärta, min mun, mitt i allt det här babblet, är det enda ordet jag aldrig tycks kunna utforma ett enkelt, litet tack till den där kvinnan, min fucking mamma, som en gång, gråtande, blodig, svettig och naken, gav precis allt för att jag skulle få uppleva här, nu. De, ni, oss, tillsammans. Varsågoda.